när man vet att man inte kommer bli förlåten så... Oj, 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 oj. Jag har svårt att förklara. Konversation. När någon försöker be om förlåtelse. Jag måste verkligen ha en historia på det här. För att den känns så verklig. Och det är ju hela poängen med att skriva på svenska är ju att det känns så verkligt. När samtalet som låten handlar om har aldrig hänt. Men jag har ändå den här som ett minne. Ungefär. Min enda låt på svenska, Svara mig inte. Solen den har återvänt och det finns inget mer att säga. Det som hänt har hänt. Orden känns som avsement, för du kommer aldrig inse vad jag. Bräckligt stark, jag söker svar, men det finns inget som kan lindra mina samvetskval. Ändå kan jag inte stå emot, jag höjer rösten och agerar som jag inte har ett val. En svara. I min mun försöker hejda nya misstag, väntar en sekund, men tystnaden har blivit tung, för min ursäkt är alldeles för tung. Men svara. Om du ändå bara hade struntat i att svara, hade hoppet funnits kvar. Svar.